ett starkt minne, det är vår första turné vi gjorde, vår första sommar, när vi var i ett ställe som heter Hunge, som inte ligger så långt ifrån mitt sommarställe. En plats mitt ute i skogen och en folkpark kan man säga. Och det finns inte någon stad eller någonting, någon by i närheten, utan det bara ligger där. Och när vi satte igång och spelade där så visade det sig att det var hur mycket folk som helst. Och det blev ett drag som var helt fantastiskt. Det har varit väldigt kul att jobba med körer. Och varje kör och varje ställe som vi kommer till, är, det blir också väldigt speciellt eftersom man jobbar med de här körerna. Och alla ställen har sin speciella atmosfär. Om du tvekar så ska jag vara den som förstår. Och det är någonting som är väldigt viktigt, tror jag, människor emellan, att man vågar lita på varandra.